Välkommen till Filmkollektivet. Dagens tema kommer att handla om konspiration. Vem är jag? Jag är Nudlarna. Jag är Ramen. Jag kan nå piken. Men även om jag åker till Italien kommer jag må skit. Bort med mobilerna, säger jag bara. Skrota dem. Skyll alltid på grannen. Censur under ansvar. Vad kommer sen? Pennan. Skriv! Det är bra när man berättar om sanningen genom fiktion. Agera mer. Prata mindre. Det är definitionen av konspiration. Nej, fan, det där blir inget bra för Tom det, alltså. Fan. Du får inga fler intryck.